Vår nästa gäst är doktor i psykologi och debuterande författare. Nu ska vi tala om första intrycket. I och med boken Konsten att göra intryck tillsammans med Angela Ahola. Hjärtligt välkommen. Tack så mycket. Jo, det har kommit en bok som Angela har skrivit som sitter här bredvid oss. Konsten att göra intryck. Välkommen hit. God morgon. God morgon. Och Angela Ahola, ja, doktor Stämmer. I psykologi och specialist på... Angela Ahola, är det bra? Ja. Doktor i psykologi, tar du? En reaktion som inte förvånar dig, Angela Ahola. Ja, Ahola, forskar i psykologi, eller hur? Det stämmer det. Vi har Angela Ahola, doktor i psykologi. Vad var ditt första intryck av Mårten och mig? Fantastiskt bra. Men vet ni att det första intrycket av er har ju skett redan tidigare. Jag har ju sett det här programmet tidigare. Så det. För att fortfarande, oavsett om vi ses i verkligheten eller om vi ses över nätet eller via telefon, så vill vi ha svar på samma sak. Jag vill fortfarande, liksom, det är samma psykologiska mekanismer som träder i kraft. Men det började i och för sig i gymnasiet när jag var så här utpräglad dödsmetallare och klädde mig väldigt stereotyp så. Och jag kände att jag gick i en överklassskola. Så att jag kände väl att jag blev bemött på ett annorlunda sätt. Det finns ingen riktig struktur. Vi är alla där och de flesta känner sig lite att okej, jag ska kanske försöka imponera på någon. Jag ska approacha nya människor. Totalt på nätet kan man ju verkligen vara och bli de vi alltid har önskat. Jag kan vältra mig i allt det här primitiva. Oavsett om vi är extroverta människor eller introverta. Så det man sett är att när man mäter vårt välbefinnande efter att vi har umgåtts med folk. Man kanske tänker att introverta människor att ja, men det är lite jobbigt. Jag skulle vilja sitta själv med en bok kanske eller kolla på en film. Faktum är att vi... Alla människor, generellt sett, nu drar jag alla över en kam, men generellt sett så blir vi mår bättre när vi har fått vara tillsammans med andra människor. Kaikista haasteellisinta on ollut se, että nyt mä en kirjoita niinku akademisten raamejen sisällä. Det är som en no-brainer, det är ett reptilbudskap och det är personliga beteendemässiga signatur att så här, jag är väldigt dominant, alltså skakar jag hand på det här sättet och drar personer ju. Du har lite tips på vad man ska tänka på. Det har jag. Att vara intresserad, närvarande, ställa intresserade frågor, lägga bort mobilen och vara här och nu med den som vi träffar. Men den mest provocerande det funkar verkligen i alla sammanhang. Hall-effekten gör att även miljön där fototaget spiller över. Så om jag står mitt i stadsvimlet jämfört med på en bergstopp så spiller det liksom över på mig och min person, på motivet i bilden. Står jag rakryggad, armarna i kors, öppen gest. Alltid armarna i kors. Är det här en fantasi du kan förstå? Jag tror att det finns olika svar på den här frågan eller olika orsaker till att kvinnor kanske liksom fattar tycke för kriminella. Jag tror att en kan vara just att det är spännande. Det är något väldigt stereotypt manligt över det hela. Han tar risker, det är en riktig alfahanne. Men sen kan det ju också vara så att jag har en så otroligt värdelös självbild att jag känner att jag kan inte få bättre. Det blir inte bättre än så här. Jag är inte värd, jag är inte smart, jag är inte snygg nog, jag är inte rik nog för att få någonting annat. Mäkin pykälä yksi. Nainen on syytön. Kunnes toisin todistetaan. Vilka söker sig till gäng? Kan vem som helst bli gängmedlem? Det här är ju ofta personer som kommer från ett utanförskap. Som sen ser gänget som ett sätt att nå vissa syften. Och så träffar man killar, man ser killar med pengar. Och så kompisen börjar stöka redan klockan 6 på hotellrummet och man själv bara vill sova. Eller så är det så att personen har jättedåligt morgonhumör, väldigt blodsockerkänsla. Förankra det, att kroka tag i någonting som händer i miljön. Ja. Någon håller ett tal. Hej, vad trevligt att träffas. Maria, hej. Jättetrevligt att träffas. Ja. Men gud vad rolig han var. Ja, det var lite tal, eller hur? Ja, det var ett intressant tal. Ja, och vet du, jag ska på bröllop i helgen. Här har vi boken också, Konsten att göra intryck. Det är helheten som spelar roll. Så att även om man skulle kunna beta av en massa olika punkter och tänka så här, ja men nu, vad är det för bakgrund? Är det ljus eller mörk bakgrund? Vad är jag för kläder? Så jag tror att vi får väl tänka på, vem är jag? Vad är målet med det här? Vilket sammanhang är det?